heter jag Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat adventskalenderöppningar, hauls, unboxings, vloggar, sångvideos, pysselvideos, testarvideos, recensioner, kollektionsvideos med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och det här är då en ny trevlig haul som jag hade tänkt göra denna torsdag. Och jag shoppade en hel del igår också, så jag har sökt ihop både de grejerna som jag handlade igår och de grejerna jag handlade idag i den här videon nu då, så ni vet. Först tänkte jag visa de grejerna som jag köpte igår. Och igår handlade jag i, igår handlade jag i Leka, Normal och Flying Tiger. Ja. Så vi kan börja med Flying Tiger då. Igår då så köpte jag då lite mer avsminkningsvåtservetter då. Eftersom jag började sminka mig så går jag igenom sådär här ganska snabbt. Köpte då ett paket till sånt här då. Det kostar 20 kronor på Flying Tiger. Jag kommer kanske inte komma ihåg alla priser, men jag säger ju priserna om jag kommer ihåg dem då. Och sen köpte jag lite mer godis och nu har jag tagit fram Alla hjärtans dag grejer så det är lite spännande eftersom det är det om 3 veckor. Dels köpte jag lite sån här gelé godis då som är format som hjärtan då. En sån här låda kostar 20 kronor. Och sen köpte jag annat godis som också är liksom relaterat till Alla hjärtans dag. Skum, vinigummi godis då. Med jordgubbsmak och det är så här godis som ser ut som läppar. Och det är med jordgubbsmak. Jag älskar allting som har med jordgubb att göra. Och en sån här påse kostar också 20 kronor. På Flaggay. Sen på Leka köpte jag bara 2 grejer i stort sett. Då, igår. Och det var lite mer samlarkort då. Dels köpte jag ett paket med Yu-Gi-Oh! Samlarkort. Från serien Genesis Impact. Och ett sånt här paket kostar 59 kronor på Leka. Sen köpte jag lite mer Pokémon-kort från serien Evolving Skies. Och ett sånt här paket kostar 69 kronor, i alla fall på den Leka som jag går till. De priserna kan variera lite grann. Och sen på Normal då, igår då, köpte jag 2 såna här paket med pappersdukar. Det går åt nämligen, här hemma hos mig. Sen köpte jag lite mer godis. Ett av mina favoritskumgodis då, Alvspillar. Saltkakris smak. En sån här påse kostar 10 kronor, men jag tror det var rea den här gången, så den här gången kostar den, var den ännu billigare, 6 kronor. I varje fall kostar 10 kronor, vilket är också väldigt billigt. Och sen köpte jag lite mer smink och en hudvårdsprodukt också. För jag håller på, jag har nästan slut på mitt ansiktsserum. Så nu köpte jag ett annat ansiktsserum, fast i samma märke då. Men som gör en annan grej med huden om man säger så. Och det är från märket Pure & Care. Och det är ett sånt här budget hudvårdsmärke då. Och det här är vitamin C-versionen. Och deras serum kostar 76 kronor oavsett vilket serum du köper från det märket. Och det är väldigt billigt för ett ansiktsserum. Ansiktsserum kan annars kosta väldigt mycket på apotek och sånt här. När det gäller andra märken då kostar det oftast 100. Så 76 kronor är billigt för ett ansiktsserum. Och sen köpte jag som sagt då lite mer smink. Dels köpte jag en ny primer som jag vill testa från märket Maybelline. Och den här tuben kostar 89 kronor. Det är ändå ganska billigt för en primer, för primers kan också gå upp i pris. När det gäller andra märken så kan det också gå upp i 100 eller mer. Så 89 spänn är ändå ganska okej pris för en primer.
Sen köpte jag en sån här ögonskugga duo i krämstickform från märket MUA Makeup Academy. Det är budgetmärke då. Billigt märke. Och på den ena sidan så är det rött matt och på den andra sidan så är det orange skimmer, liksom glitter typ. Så att det här är första gången jag kommer testa ögonskugga i en annan form, en puderform om man säger så. Och nu kommer jag inte ihåg riktigt vad den här kostar. Jag tror den kostar 60 någonting. Någonting sånt. Så det var. Sen köpte jag en till rouge från W7. Det här är en annan sort då. Candy blush. Och de har väldigt många sådana här olika nyanser då. Och den här nyansen heter Gossip. Och den här är lite billigare än den andra rouge som jag köpte från W7 då. Den här kostade bara 38 kronor. Det är extremt billigt för en sån här sminkprodukt. Och W7 är ett bra budget sminkmärke. Och sen sist som jag köpte då igår då var en ögonskuggepalett från märket Sunkist. Den här heter Crystal Crush. Och den är en sån här 9-pan ögonskuggepalett, sån liten då. Den här kostar 46 kronor, vilket är extremt billigt för en ögonskuggepalett. Och rimligt för en sån här liten sött. Nu ska vi återgå till det jag köpte idag då. Jag ska bara lägga ner mig så länge igen. Så jag kan lägga undan sen när jag har pratat om det jag köpte idag. Idag så handlade jag då i Clas Ohlson. Kan inte här det normalt. Så på Clas Ohlson köpte jag en till förvaringslåda. Och i den här storleken så kostar det 50 kronor där då. Och jag vet inte riktigt exakt än vad jag ska lägga in, men det är jag kollar ju komma på någonting som jag behöver svara. Och så här genomskinliga lådor är väldigt bra, för då ser man liksom vad man har i dem. Så ska jag sätta någon etikett på det. Och på Frank Tiger idag då, så köpte jag den här gången 2 paket deodorant våtservetter. Ett sånt här paket kostar 10 kronor. Så jag köpte mer vanlig tejp, för det går åt. Och en sån här kostar 10 kronor. Och sen köpte jag papperstejp i Mocke, då relaterat för allihopa skador. Och en trepack sånt här rullar kostar 30 kronor, tror jag. Ja, tror jag. Det. Och sen köpte jag lite mer godis. Fruktkålor, den här är goda, så att när jag köpte ut. Den här påsen kostar 20 kronor. På färgintaget. Och sen sist då ska jag visa mig efter på normal idag då. Och idag på normal så köpte jag då lite mer pappersnäsdukar från märket Klinik då. Och en sån här paket kostar 10 kronor. Och som sagt, det går åt, så är det bra att jag har mycket sånt hemma. Så köpte jag 10 pack ingångsmunskydd. Men det kostar också bara 10 kronor. Det är väldigt billigt för sånt här. Vilket är bra. Och sen köpte jag då mer smink och nagellack. Jag köpte ett till nagellack från märket W7. Den här gången köpte jag rött. Och alla deras nagellack kostar 20 kronor styck. Så det är ändå rätt bra pris. Billigt. Och sen köpte jag en ny highlighter från Makeup Revolution. Eller det heter egentligen Makeup Revolution då. Jag testade förstås den här först då. Och jag tyckte den såg bra ut. Så att jag tror den här kostade 62 kronor. På normal. Så ja. Och sen köpte jag färgad ögonbrynsgel då. Typ där mörkbrun. Från märket MUA Makeup Academy. Och jag tror den här kostade. Ska se, jag har tittat framför mig här. Ska se. 56 kronor kostar den här. Och normal.
Sen två saker kvar. Och visa här. Sen köpte jag en kräm rouge från samma märke då, MUA Makeup Academy. I färgen i röd färg då, det ser man på typ, det är den färgen som där då. För att pröva i en annan form liksom. Och den här tuben kostar 43 kronor på normal. Och sist men inte minst så köpte jag idag då på normal en från L'Oréal Paris, en färgad läppolja som jag ska testa. Och det är i då den kostade 52 kronor. Ja. Så det var allt jag köpte som sagt då igår och idag. Hoppas att ni tyckte om den här halen. Om ni gjorde det så tummen upp. Kommentera mig snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck på notifikationen här nedanför så får ni en notifikation varje gång jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Följ gärna rekommendationerna / restriktionerna. Håll avstånd för att hända något ofta. Eller ta handsprit om ni inte har möjlighet att hända. Bär gärna munskydd när ni går ut. Smör in er med solskyddsfaktor och drick mycket vatten för det är också viktigt. Följ mig jättegärna även på Instagram och TikTok. Jag skriver alltid i beskrivningen nedanför under varje video vad jag heter på de sociala medierna så ni lätt kan hitta mig. Där uppdaterar jag i stort sett varje dag. Och här på YouTube uppdaterar jag varje vecka. Så syns vi på tisdag igen i nästa vecka med en ny video. Ha det så bra, jag älskar er allihopa. Ni är fantastiska. Hej då!